om oss om. I hela Sverige man bara sver i att vår ungdom den är vår sorg. Men då håller man ju till ungdomar. Där kommer pojkarna ifrån Masthugget till Fråga och Annelå. En sån ungdom. Där kommer byda tillsammans med Attor, där kommer Adam med Lilletå. Sång och går på bio och dansar histori. Jag får se dansar, det kan man ju nästan alla redan kan man. Så det dansar pojkarna ifrån Masthugget ifrån Håga och andra då. En sång ungdom. Man ska ej skryta men gärna byta en åsikt med våran huvudstad. De har kungen och vi har djungeln, men han regerar ju också bra. Och vi har varor och grannbasårer och vi har också i Hamkanon. Hör att ej tala om orienton. Där kommer pojkarna ifrån Masthugget ifrån Håga och andra. En sång ungdom. Där sitter Bida från societeten och diskuterar med Lillegård. En sång ungdom. Man är på stöffen och ner på boxen. Man dansar i det. På söndag morgon